heter Nima Asadi, jobbar på Veidekke, produktionsledning på ett bostadsprojekt där vi bygger 230 lägenheter ute i Sollentuna. Om man kommer ut till vårt projekt så tror jag att man märker ganska snabbt. Vi har inget ritningsrum. Vi har inte de här traditionella galgarna där det hänger A1-ritningar. Utan allt sker digitalt. Det är ritningsdatorn som är hjärtat i vårt projekt. Och innan vi går in på den så vill jag bara visa den här bilden. Den är tråkig, men det är så här vårt projekt ser ut. Vi har en grupp som håller på med projektering. Laddar upp handlingar på en projektplats. Förmodligen jobbar alla nya byggprojekt här. Och sen kan man ställa in olika behörigheter. Platsledningen ska kanske kunna prata med projektplatsen, ladda upp, dokument ladda ner. Men vi ska fokusera på den här delen, ritningsdatorn. Och hur det funkar. Så om vi tänker oss ritningsdatorn. Den har alla handlingar för att kunna bygga ett projekt för 280 miljoner. Ständigt uppdaterad. Hur ser det ut? Det kan se ut så här. Eller så här. Men det behöver faktiskt inte vara mer komplicerat än så här. Dagens datorer är så pass starka så att man för en relativt liten investering får en dator som man kan ha i projekt nummer 1, 2 och 3. Och hur funkar det då? Det är inte svårare än att instruktionerna ryms på ett A3-ark. Det är 3 steg. Från att du har något helt annat på skärmen till att du kollar på exakt det du söker. Och det här tänker jag visa. Det här är startskärmen på vår dator. Vanligt Windows-gränssnitt. Säg att du vill gå in på och kolla på konstruktörsritningar. Det finns en knapp som heter konstruktör. Du klickar på den. Fram kommer ritningsförteckningen. Du scrollar till den rad du vill gå in på. Noterar sidnumret och knappar in det. Boom, du är där. Det här kan ta 3-5 sekunder. Så det går betydligt snabbare än att bläddra i en pärm. En annan fördel med att ha det på datorn. Alla som har jobbat med iPads och smartphones vet det. Den här rörelsen. Då ser det ut så här. Omöjligt på papper. Och jag kan stolt berätta att det är ett projekt på Veidekke som började för några månader sedan som har tagit det ännu ett steg längre. För där kan du klicka på hänvisningarna till andra ritningar och komma dit direkt. Enkelt, smart utveckling. BDC-konferens, vi pratar BIM. Vi har en BIM-modell, självklart. Så här ser den ut. Den här BIM-modellen och hur vi använder den i vårt projekt kan jag prata om i en timme. Jag fick 5 minuter. Jag kommer förmodligen dra över med någon minut. Så vi har modellen, vi har ritningar. Tekniken är där, vi jobbar mycket med beteendet. Så hur får man folk att naturligt gå till den här datorn när de vill ha information? Självklart ska killarna få surfa och tjejerna. Vill man vara ledig så är ledighetsansökan där på skärmen. Finns inga utskrivna versioner av den. Klädbeställningar, allt det på datorn. Och kommer det någon till någon arbetsledare som vill kolla på någon ritning, då går man till den här datorn. Det tar lite längre tid i början, men under ett projekt som håller på i 1-2 år så har man igen det. Förmodligen redan efter 2 veckor. En annan grej, om man jobbar med den här strukturen, då har man även ritningsplattan. Det är ju samma uppbyggnad. Så här kan det se ut. 3D-modell, om man vill kolla på det. Eller en ritning. Alltså fatta att inte behöva springa med alla pärmar under armen. Eller springa in på etableringen för att ta fram en ritning. Du har ju allt i en iPad. Och du får din chef att köpa ut den till dig. Om du vill jobba så här. Och alltså det här hade ju... Det hade ju aldrig varit möjligt om man inte hade det här stödet. Både internt på projektet. Men också från företagsledningen. För även om en 80-tums skärm är cool. Så länge alla inte är med på det så kommer det aldrig bli verklighet. Så alla ni som vill jobba med så här, driva byggbranschens utveckling. Så välj ett företag där ledningen verkligen tror på det här. Typ som Veidekke. Eller exakt som Veidekke.